Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Essence adventskalender. Och det här är deras vanliga adventskalender. De har också en do it yourself som är på kanalen eller kommer. Och den här kalendern har jag också köpt till en utav er. Så glöm inte bort att kika i beskrivningen här under videon för att ta reda på hur du vinner din alldeles egna kalender ifrån Essence. Och Essence är ett super billigt märke som faktiskt har väldigt hög kvalitet på sina grejer. Några av mina absoluta favoritprodukter ifrån märket är deras mascaror. De är helt vansinnigt bra, kostar typ 35 spänn liksom. Essence adventskalender brukar vara ganska bra faktiskt. Och jag är väldigt taggad på innehållet. Den här är så himla gullig. Här då är det som små luckor precis som vanligt, men de är i de här olika små facken. Så en av er kommer ha chansen att vinna den här. Glöm inte också bort att jag tävlar ut massor av adventskalender här på min YouTube-kanal. Så kika på de videorna, spellistan länkar jag här under. Och nu kör vi igång. Och den här under här som ni kan vinna, den kommer få stå här så att jag kan få upp den här lite, så ser ni lite bättre. Vi börjar helt enkelt med att hitta lucka nummer ett. Jag kommer behöva min handy dandy kompis idag. Och första luckan är alltså lucka nummer ett. Oh, vi börjar strångt. Det här är Essence Luminous Blush. Alltså den här är så fin. Luminous Blush i, har den ingen färg? Be merry and get that jingle glow with this rosy luminous blush. Alltså den är jättefin. Den här är ganska... vad ska man säga, ja, men den är ganska rosig i tonen, men inte superpigmenterad ser den inte ut att vara. Så den passar nog min hudton bättre än en mörkare hudton, eller någonstans däremellan. Men superfin, jag gillar Essence blushformula otroligt mycket vanligtvis. Så det var ju roligt med ett litet blush i första luckan. Vi har också lucka nummer två här precis. Och i lucka nummer två, exciting. Som sagt, jag tycker att Essence kalender brukar vara jättebra. Det här är Essence Lip Scrub with Caring Sweet Almond Oil. Så det är en sån här, oj vad gott den luktar. Sött, supersött, supergullig. Det är alltså sånt som man skruvar upp och kan skrubba läpparna väldigt smidigt och enkelt med. Om ni undrar vad jag har på läpparna idag, så är det Linda Hallbergs nya Majestic i Cherry. Så vansinnigt jävla fin. Men jättekul med lipscrubbar. Den här doftar supersött och härligt, which I love. Sen är det ingen mer lucka nummer tre på den. Ingen lucka nummer tre på den heller. Lucka nummer tre är här. Nu ska vi se. Åh nej, något har ramlat ner. Jag petar upp den bara. Oj, otippat. I lucka nummer tre så är det en eyeshadow base. Det här är alltså en eyeshadow base från Eye Look that lasts longer than Xmas night. Den ser ut att vara färgad, typ lite mörkare än min hudton. Det betyder inte att den är det. En del som är lite så här färgade är lite mer som en barnkonsistens och blir genomskinliga på locket. Den här måste jag absolut testa och se hur den känns. Jag älskar ögonskuggsbaser. Det är ett absolut måste för att göra ögonsminkningar i mina... det är ett absolut måste tycker jag. För att det ska hålla, det ska vara lättare att jobba med alla de sakerna som jag tycker är viktigt. Så jättekul grej att inkludera. Den här kalendern är ju också otroligt billig och den kommer in i köplager snart igen, helt övertygad. Men jag lämnar länken här, så glöm inte bort att klicka på länken för att ta reda på all information och priser och sådär. Lucka nummer fyra, där har vi, precis som det brukar vara, lite så här småplotter, för som sagt det är en väldigt billig kalender. Det här är Essence Nail Jewelry Stickers med lite allt möjligt, lite julgranar och lite sånt. Ingenting som jag nödvändigtvis bryr mig om, men jag tycker att det är tillräckligt mycket bra grejer i de här att jag liksom är okej med plottret. I lucka nummer 5 så har vi lipstick. Och det är semi-matt lipstick for the sweet Xmas Christmas. Xmas Kisses. Gud vilken fin färg. Också luktar lite så här små, så att det inte är lika mycket som skrubben. Jättefin förpackning. Jag måste säga att Essence gör också det här riktigt bra. Att trots att märket är så billigt och allting, så gör de speciella grejer. Alltså det är jultema på själva produkten och så, vilket jag tycker jättemycket om. För det märks att de liksom har tagit fram kalender med omtanke, inte bara slängt in lite av sina produkter i en kalender och sålt liksom. Superfin rosy mauve, skulle matcha det där rouget helt perfectly. If I say so. Det var lucka nummer 5. Då ska vi se här, lucka nummer 6 har vi här. Mirror har vi fått. Som sagt, det är ganska vanligt att det brukar vara
ganska plottrigt i den här kalendern. Den andra brukar inte vara så mycket plotter i. Åh, det är till och med en spegel med ett litet case. Det här är ju bättre, jag brukar gnälla på de här typer av speglarna till handväskan och så. För Revolution då brukar ha precis samma. Men det kommer ett litet case och den här kan jag i alla fall ha med mig utan några som helst konstigheter. Ärligt talat, jag tror fan att jag ska slänga in den i min handväska. Hur bra grej som helst med ett litet fack. Nu ska vi se här. Lucka nummer 7. Har vi den översta luckan. Alltså jättegullig kalender också måste jag säga. Browse bully. Oj då, nu råkade jag se nummer 11. För jag var lite våldsam. I lucka nummer 7 så har vi en browse bully står det. Undrar om det bara är en spoolie eller om det är en brush och spoolie i ett. Vi ska se här. Det är bara själva spoolien. Och det här är ju perfekt för såna brynstyler som jag. Som älskar att bara borsta upp dem. I like that. I'll put it in here. Inte alls dumt. Som sagt, det här är ju en väldigt billig kalender. Så det måste man ju definitivt komma ihåg. Det där var min dator som jag hade glömt att stänga av ljudet på. Super sorry. Lucka nummer 8. Naglack, kan det vara så? Det tror jag. I lucka nummer 8 så har vi fått deras mini nail primer. Är det ett naglack? Ja, det är alltså ett baslack. De har bara kallat det primer. Så ett baslack genomskinligt har vi fått. Och det ser ut som att det är guldflakes i, men det är bara förpackningen på utsidan. Den är genomskinligt litet baslack. I like that. Essence är så gulliga. Det här är typ den perfekta julkalendern för en lite yngre person. Dock måste jag säga, Essence är typ ett av mina absoluta favoritmärken som är riktigt billigt. Alltså billigt på riktigt. De är inte super inkluderande tyvärr. Det har blivit bättre med åren dock, men det är långt ifrån bra. De är inte, har inte superstora range, de byter sitt sortiment ganska ofta och så. Men kvaliteten är generellt bra och de får ett pass för att de inkluderar en annan typ av människa. Med andra ord, människor som inte har råd med lika mycket dyra produkter. Och det är också en typ av inkludering som är otroligt viktig. Och det tror jag att man måste tänka på, att inkludering handlar inte alltid bara om hudton och hårfärger och etc. Utan det handlar om, eller ålder, utan det kan också handla om budgetar, vad folk har råd med. Och, alltså jag tror att de flesta människor, absolut inte alla, kommer ha råd med mascara för 40 kronor. Men kanske inte än för 140 kronor. Det är väldigt stor skillnad. Och därför får de en stor pluspoäng för mig. Och det här brukar vara jättefina kalendrar, hittills är jag jättenöjd. För en otroligt billig prislapp. Var det nummer 8 vi öppnade? Eller var det 7? 8 va? Nej. 7 måste det ha varit. Var det browsbullen sist? Nej. Nu pratade jag för länge om det. I'm sorry. Men jag tycker inkludering är jätteviktigt. Åt alla håll. 8. Jo det var 8. Då letar jag ju onödan. 9 ska vi ha då. Lucka nummer 9. Det var ju naglacket nu vi öppnade ju. I lucka nummer 9 så har vi fått en mascara. Är det deras Extreme? Ja! Det här är Essence I Love Extreme. Det här är en jättebra volymmascara. Super super trevligt. Som sagt, mina absoluta favoriter är ju de här Lash Paradise eller Lash mascarorna. Men den här är också jättebra volymmascara. Kul också med en full size. I love that for us. I'm very happy for us. Lucka nummer 10. Åh, vi har fått Beauty Blenders. Such a tiny beauty blender. Vi har fått 2 stycken jättegulliga små beauty blenders. Där det står bara precise concealer sponges. Jag måste bara känna. Åh, de är jättemjuka. Jag tror att de här är jättebra. Och de är så små. De här måste jag spara och testa. Så himla roligt. Med 2 små beauty blenders. Eller beauty sponges. 11 eller? Det var ju den jag hade fusköppnat förut ju. Där har vi fått en moisturizing hand mask med urea och vitamin E. Jag vill veta vad skillnaden är med en handmask och en handkräm. Men jag tänker kanske att det här är en sån här typ av handkräm som du ska ha över nätterna typ. Super exciting. Moisturizer. We all need that. 12. 21. Var det där 12? Nej, 11. 12 är här. Det är en penna av något slag. Tror jag. That's exciting. Nej. Nagelfil? Frågetecken. Nej du. Nagelfilen har då ramlat ner ifrån nummer 16 här, ser du. Är det så? Ja.
Jag tar ut den nu på en gång. Men i lucka nummer 16 så är det nagelfil. Och det är inte min favoritgrej att få i kalendern. Men det är också en väldigt billig kalender. I lucka nummer 12 som vi egentligen är på. Så har vi fått en kajalpenna i fullstorlek. Och det är deras svarta. Och de här är också jättebra. Det här är typiska sådana saker. Mascaran, den här, läppskrubben, läppbalsamet. De är bara ompaketerade till juligare förpackningar. De finns liksom att köpa annars också. Och den här kajalpennan är, jag har använt den förut, sparat från kalendern tidigare. Jättebra, krämig, lätt att blända ut. Om man vill typ göra en sotning eller något annat. Lucka nummer 13. Har vi fått lite kristaller och de här är jättefina. Oh my. Det här är sån här stickers typ. Det är stjärnor, det är pärlor etc. Det här är ju så inne. Sätta några på ögonsminkningen i inner corner. Supergulligt. Tycker jättemycket om. Och är det någonting som man ska liksom ha som utfyllnad så gillar jag ju det här mer än en nagelfil liksom. 14. Här är sista lådan. Wow. Det är ingen jättekvalitet på kalendern. Den går sönder liksom väldigt lätt. Oh, jag har fått en till pensel. Och penslarna är från Essence också. Supertrevliga och superbilliga. Åh oh gud vad fin den här var. Jag tänkte inte på det med spolen innan, men den var likadan. Det är alltså en blending brush till ögonskuggan. Vilket är super nice. Eyeshadow blender. Nice. 17. Woop, nu är jag på att slänga vägen. 15 är det dags för. Och i nummer 15 så har vi ett nagellack. Och det är en jättefin färg. Det är mini nude nail polish. Supergulligt. Jag gillar inte när man kallar saker nude på det här sättet. Men det är onekligen en nude för mig. Hade passat perfekt på mina små stubbiga naglar nu. Jag är inte över det än. Det är en så. Sen var det ju 16, den hade vi redan öppnat. Och det var ju den där nagelfilen då. Sen var det dags för 17, där såg jag ju här någonstans innan. I lucka nummer 17 så har vi en juicy balm. De här är jättebra. De här finns att köpa för typ 20 spänn. Alltså jag svär, det här är Shiny Lip Gloss Juicy Balm. Och vi har fått Proud Papaya Shiny Lip Gloss. De luktar skitgott, de är jätteglansiga. Älskar förpackningar, jag älskar allting med de här. De här är jättebra, det är en av mina absoluta ultimata favoriter från Essence. Och ärligt talat, jag märker typ inte skillnaden på Juicy Balm från Essence som kostar typ 20 spänn. Jag vet inte exakt nu, men ni fattar. Och typ Lancome 259. Alltså jag märker ingen skillnad, jag gör inte det. You can't make me. You can't. Och det man märker skillnad på är ju lyxigheten. Alltså det här är en billig plasttub. Men personligen, I don't care. As long as it looks good on my lips. Lucka nummer 18. Där har vi små typ snoddar eller armband. Inget. Jag har en bytte här med smutsiga penslar. Jag rev ut hälften. Utmärkt. Utmärkt. Jag har ju inte tappat något i den här videon än. Eller det har jag kanske. Ja, jag letar i förnekelse kanske. Lucka nummer 19. Kom igen kalendern. I lucka nummer 19 så har vi en shadow brush. Eyeshadow shader heter den här. Jag älskar hur de kommer pigmenterade, paketerade. Supergulliga. Oh, det är den här typiska bra penseln som Essence gör jättebra. Perfekt under ögonen eller för att göra mindre områden detaljarbeten. Supertrevlig. Jag har flera såna här från tidigare kalendrar från Essence. Generellt super nice. I like it. Jag är jätteimponerad av den här hittills. Så jag kan säga rakt upp och ner nu att den här kommer att sälja slut så himla fort. Så är ni sugna på den. Så ja, don't wait. Caring Lip Balm har vi fått. Åh, som luktar söt coconut. Nice till. Vi har alltså läppskrubben, läppbalsamet och ett läppstift i en lite mattare formula. Which we love. Oh, 21. Jag tycker att den här är jättetrevlig hittills. I lucka nummer 21 så har vi, åh! Jag satt och tittade på den här på hemsidan för en stund sedan. Det här är en lash curler ifrån Essence. Men den ser ut så här. Och jag vet inte riktigt. Jag satt och bara tittade på hur, alltså den, så här är det, förstår ni? Så jag kan liksom lägga in så här nu och böja, den ser asnice ut. Jag satt och tittade på den här på hemsidan, för den finns liksom att köpa separat. Den här ska jag 100% spara, kan jag säga. Verkar asnice, verkligen. Och inga kanter, alltså ibland så har jag för mycket frans för fransböjaren liksom. Så de får inte plats i det. 21 var det, då är det dags för 22 som är den sista i den här.
luckan och där har vi ett topplack då. Minifix och gloss top coat. Jag tycker ändå det är kul. Jag hade gärna sett ett rött läppstift. Det är väl kanske inte för sent, men det var 22. Men jag hade gärna sett ändå ett rött nagellack eftersom det är en julkalender. Samtidigt som jag är glad att det inte är det. För det är väl det i alla kalendrar, tänker jag. Lucka nummer 23. Där har vi en, vad är det för något? Brush cleansing mask. Okej. Det här är alltså en sån här liten som du kan sätta fast. Typ i ditt badkar. Badkar, ja det kan du väl tänka att jag också är. Badrummet liksom. Och sen köra din brush här i. Söt grej som kom med ändå. Och så i lucka nummer 24 som är den sista luckan för Essence adventskalender 2021. Där har vi en highlight. Jag är så glad att de har skippat bronsen i år. Det har varit lite varannat år. Det här är highlighter i, ja, den här julgrejen då. Och det ser ut som en ganska mörk guld. Jag tror att den här är lite för mörk för mig och det gör mig lite glad. För då kommer den passa fler människor. Men jättefina. Jag tycker att de här kan säkerligen komplettera varandra jättefint tror jag. Som både som en topper på blushet och highlighter. Och rouge. Alltså jag tyckte att den här kalendern var jättefin. Jag är jätteglad att jag nu köpte en. För att en utav er skulle vinna en. Så vill ni vinna den här som sagt, glöm inte bort att kika i videon eller i beskrivningen här nere. Men jag tycker att det här är jättebra. Det är en rolig mix. Det är mycket utfyllnad. Men det gör också att luckorna med smink är bra. Alla grejer i smink är fullstorlek. Vilket inte är vanligt. Men Essence är väldigt billigt. Så jag tycker att det här är ett jättebra alternativ till yngre barn, kusiner, preteens, teens. Jättemånga människor verkligen. Vad tyckte du om den här kalendern? Ja, ärligt talat, jag hade kunnat ta den här i december och varit jättenöjd med den här. Superfin kalender verkligen. Jag kommer säkert behålla 4 eller 5 saker i den här. Så I'm very excited. Vad tyckte ni för någonting? Glöm inte bort att lämna en kommentar. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att titta på mina andra videor som inte är adventskalendervideor också. Så att inte de blir glömda. Snälla, jag jobbar hårt med dem. Ha det så jättebra nu. Och sen syns vi igen i min nästa video.